Unpause 4 kommer att handla om spel. Ja, alla Unpause-avsnitt har ju handlat om spel. Frågan vi kommer ställa oss den här gången är, vad är spel? Jag tror inte vi kommer komma fram till någonting, ärligt talat, men vi kommer säkert ha ganska så kul. Ja, vi kör helt enkelt. Yeah, we see Dexter as a pure platform game because it's something that really isn't trying to mix genres and do, you know, loads of different things. It's not trying to be an RPG platformer or a shooter platformer. It is a platformer, and it kind of goes back to, you know, to some kind of like old 2D games where, you know, people used to, especially the kind of exploration part where it's all about, you know, finding out how to get from one point to another. Even though you can see where you're going, you really have to figure out, you know, with mechanics like the spray hovering that we have in Dexter and all those, figure out how to get from one point to another is really part of the fun. It's so hard because you really need, when you make an action platform game like that, you really need, you know, the best people you can find, because they're the types of games that are so hard to make and so complicated that you know, you really, really need, and there's not that many people in the world that can actually do these games. You know, if you think about it, you know, there's not many teams that actually do these types of games. So it's tough, but you're trying to pick people one at a time, and, you know, make sure you only hire the best people you can find. All the credit has to go to you know, the designers, the three designers that worked on the project, because again, it's a really long, like, time-consuming work to basically craft all these levels that, you know, that have everything, you know, very, very precisely placed, and that makes the thing fun. I mean, a designer can kill a game in no time if the levels are not fun, and we're very lucky to work with you know, people like Michael John, who was the lead designer on Dexter. I've worked on tons of new consoles, and they always have their, you know, their differences and unique problems, and I think in our case we really wanted to show for the first time on a handheld something that was every bit as good as a PlayStation 2, and not, you know, spend our time complaining, but more, you know, developing and working on games. So another idea where Dexter would basically go, you know, you'd enter Dexter's dreams and he'd be this big, you know, mythical hero, you know, that kind of, you know, goes into all these like pop culture themed, you know, levels. And we liked the idea so much that we kept it, and basically instead of making it as a full game, it's a mini game in Dexter where, you know, Dexter goes to the bedroom behind the Osmo's shop, and you know, can fall asleep and enter his dreams, because it was just a fun idea of something that, you know, everybody we talked to really liked it, that we didn't completely throw it away, but just re-implemented it in the game. Yeah. In another way. Dexter on PSP actually is something that we're really happy with. It turned out to be a really, really big game. It takes people anywhere from 10 to 15 hours to finish it the first time through, and if you're trying to do 100% completion, you're in for 30 or 40 hours easy. So it's something that, you know, a lot of people kind of get worried about their game length and things like that, but in Dexter's case, it turned out absolutely amazing. I think people are going to have a lot of fun, you know, trying to play through it, and then, you know, trying to get all the secret items everywhere. Thanks, Sam. Thank you very much. Game Awards 2006 och Postal 2-rättegången är ju knappast två sidor av samma mynt. Däremot så är det två diskussionsämnen som känns minst sagt relevanta ifall man ska försöka komma fram till vad spel är för någonting. Dagens panel ska diskutera båda ämnena och jag lyssnar gärna. Det finns en panel även i det här avsnittet av Unpause. Idag består den av Joel Marklund, chefredaktör, Erik Sjölander, redaktör, och ansvarig utgivare Erik Nygren. Den som har varit uppmärksam på nyhetsrapporteringen på GON lär ha märkt att en av de större grejerna som vi har följt har varit den här Postal 2-rättegången som du har pratat så mycket fram och tillbaka om. Själv är jag inte så himla up to date med vad som har hänt egentligen. Jag tänkte att Erik som sitter här ska få summera det hela för oss. Erik, vad händer i den här Postal 2-rättegången egentligen och varför ska vi bry oss? Justitiekanslern har beslutat för att åtala Postal 2 då, och det händer då i samband med en... Åtala själva spelet? Eller? Ja, alltså det justitiekanslern gör är att han prövar om yttrandefrihetsgrundlagen går att tillämpa på datorspel i det här fallet då. Och det i sig är ju en väldigt stor grej, just av den anledningen att det aldrig har hänt förut då. Så att det är ju... Spelet får ju liksom på så sätt ett erkännande då i det rättsliga rummet, att man för en gång för alla nu tar upp och avgör om det här är ett medium som är tillämpligt då för att man ska kunna göra en olaga våldsskildring som det här handlar om. Det som är intressant med just Postal 2 är att om det fälls så blir det inget prejudikat.
eftersom det går under yttrandefrihetsgrundlagen. Så man kan alltså inte säga att om nu Poster 2 fälls att det blir samma sak för andra spel. Förväntar vi oss att spel ska bedömas annorlunda än andra medieformer i just det här avseendet? Blir vi förvånade åt vilket håll rättegången än går? Det vet jag inte om man ska bli egentligen. Det som är mest intressant är ju överhuvudtaget att det prövas. Och hur det sen går, det är ju väldigt svårt att säga i och med att spel är så pass unikt också som yttrande medium. När de visade det här spelet i rättegången så visade de ett videoklipp från när någon hade suttit och spelat och då själv kan alltså välja ut vad av spelet de vill plocka fram och visa. Och redan där är ju väldigt intressant utgångspunkt då. Hur rätten ser på just skillnaden mellan film och spel, att man är den som begår, hur mycket värre det kan bli om man just jämför med en film. Att om de ser någon skillnad på att inte bara att man ser den här våldsskildringen utan också att man utför den. Olaga våldsskildringslagen kommer ju för första gången nu, eller en av de första gångerna i samband med spel, måste bedömas om man ska gå efter ett tydligt moraliskt budskap i ett spel eller det rent tekniskt potentiella budskapet. Så har det inte riktigt fungerat med filmer tidigare och musik, för där har man ju haft väldigt klart så. Men nu måste man ju ifrågasätta en gång, är det det som faktiskt finns i ett spel eller är det det som spelet helst vill att man ska göra, som man ska gå efter? Johan Berntsson är ju den på... Country manager på KI Media. Precis. Och det är ju han då som bär ansvaret i Sverige för spelet. Trots att han egentligen inte har något beslutanderätt om spelet ska distribueras i Sverige eller inte. Det beslutet tas ju i Danmark på KI Media. Och då är ändå frågan att det beslutet som han inte kan påverka, ska, det ställs han ansvarig för, kan han också fällas för det? Det skulle faktiskt kunna få följder för distributörer i Sverige. Vågar vi ta in det här för vi vet att vi kan bli fällda? Det är inte hans fel att JK väljer att driva den här processen just på de spel som han råkar sälja. Nu råkar det bara vara så att de ser just Postal 2 i en tv-dokumentär och tänker att ja, men då kör vi på det här spelet, och så råkar det vara Johan som står bakom det. Men det är alltså sagt att de tog det här spelet efter att ha sett någon dokumentär om det? Dokumentären Dödligt spel som gjordes av Johan Åsöld, det var ju faktiskt en stiftelse som låg bakom den, som i sin tur är kopplad till Fairplay och Annika Dopping, som vi vet går ju väldigt hårt mot just våldsskildringar i spel. Jag har pratat med Johan Åsöld som gjorde den här dokumentären, och han sa att det var ju helt hans eget initiativ, och han gjorde ju det här genom sin egen mediebyrå. Så att det är ju helt på hans, och han jobbar ju i vanliga fall för Nyhetsmorgon, så att det här är ju alltså ett sätt för TV4 då att öppna den här debatten och att bara driva opinion. Det finns ju organisationer i Sverige som vill förbjuda väldigt mycket. Vi har till exempel Fairplay som går hårt åt våldet i spel. Och såklart, de gör ju sin grej, de lobbar för sin grej, och såklart de vill ju se ett spelfält. Så det hade säkert, som vi säger, att om Pose 2 inte hade kommit upp i den här diskussionen, så garanterat hade ett annat spel gjort det. För att få lite bättre perspektiv på hur spel uppfattas av andra människor, så är det inte svårare än att man frågar någon annan än en själv. Matt Adams är speldesigner, men han är i första hand konstnär. Hans syn på spelmediet är lite annorlunda än den som ni kommer att hitta i Electronic Arts kontor. I'm not a game designer. I do design games, but I am an artist and I perceive myself in that frame of reference. And the very first game that we made in 1999, called Desert Rain, was after 8 years of practice making installations and performances and other kind of more traditional artworks. As far as I'm concerned, interesting graphics and audio is just a basic essential of a screen-based computer game. So the idea that you would only, you know, that you get sort of artistic status accorded to you because the graphics look very beautiful is complete rubbish. Can You See Me Now was an attempt to find a language for how we might work with mobile devices and how you might link them to the internet. Can You See Me Now is an online game. To begin, players enter their name. The player is then dropped at a random location in a virtual city. Using their arrow keys, they move their avatar through the streets to avoid being caught by the runners. Art is a practice, it's not a product. A game like Can You See Me Now
could be art or could not be art. I wouldn't necessarily have a problem if someone said, well, that game is not art in any way at all to me, it means nothing to me, it doesn't communicate to me. The runners are performers on the streets of the city. They are equipped with GPS receivers to fix their location on the streets, and handheld computers which are connected to the game via a GPRS wireless network. A chase is a very simple and primal thing. You either feel that someone is chasing you or you don't. And we felt that it would be a very good acid test of whether there really was a connection between these two disparate spaces. Streets or near tall buildings. What the games industry has done best of all is lock down a business model where they have total control. In a it's a vertically integrated market that's perfectly serves the needs of those who want to make money out of it. And while they're continuing to make money out of it, there is absolutely no need to change. I'd say the best case scenario is that PS3 is it sucks as a console. Xbox 360 doesn't sell. The entire industry goes into a period of self-flagellation and collapse, self-recrimination, and emerges with a completely new take on how games might work. The worst case scenario is that PS3 and Xbox 360 do pretty well, but not that well, and the games that continue to be produced for it are exact genre duplicates of the ones that we've already got, and the games industry just sort of steadily just kind of keeps going, doesn't grow particularly well, but just kind of holds its own. So margins are kind of shrinking and everyone's a bit sort of slightly nervous, but essentially they don't see any reason to jump out of their rut, and they're scared into being more conservative than ever. Torsdagen den 9 mars hölls Game Awards på Münchenbryggeriet i Stockholm. Game Awards har ju liknats vid en Grammysgala fast för spel. Är det korrekt, ska jag fråga panelen som var där? Skillnaden mellan Grammysgalan och i det här fallet Game Awards är att i Grammysgalans fall så finns det ju stjärnor, eller om vi säger de personer som tv-tittare känner igen sig med. Om vi skulle tv-sända Game Awards så skulle tv-tittare troligtvis inte känna igen en enda person. Kanske en, två. Varumärken kommer ju alltid att vara störst oavsett vilken bransch man ser på, men sen så har ju det här med kända ansikten inte slagit så stort i spelbranschen, förmodligen också för att det är så pass många fler som är involverade i att göra ett spel än vad det kanske är att göra en skiva. Så om man ser i amerikansk media är det ofta så att en producent, att man gör en intervju med honom, text, och så finns det ingen bild där. Såklart kommer ju inte läsaren att känna igen den då, när det inte ens finns en bild på den här producenten. Om man kollar på ett omslag på en tidning, det är alltid en spelkaraktär eller grafik eller så. Det är aldrig en kreatör eller producent. Branschen måste också försöka få fram den här glamouren kring de här producenterna och skaparna. För just nu, jag kan ju inte säga att det finns en glamour direkt. Det enda som verkligen har lyckats med sin mystik och till viss del glamour, fast kanske inte på det per definition glamour, det är väl Team Ninja som verkligen får liksom någon slags idolstatus av väldigt många tidningar. De lyckas ju bli lite lyteskomiker också liksom. Det blir ju så här, ja, titta på oss, vi är karikatyrer och vi är jättekola och vi är jättetuffa, och typ hälften av dem som reagerar på det säger att oh shit vad de där är mystiska och häftiga, och den andra hälften tycker att de är ungefär lika tuffa som Slipknot. De snabbspolade igenom prisutdelningen lite för mycket, som om de själva visste hur att det på något sätt ändå är ganska ointressant. Så körde kunde köra streck fyra priser i rad på liksom dukar. Problemet var ju att det fanns alldeles för många priser. Det var ju uppemot ett 20-tal. Och såklart, det blir ju inte så speciellt alltså, när man vet att ja, det finns 20 andra priser av det här. Branschen kanske inte riktigt tar de här priserna på allvar. Vi har Game Awards som då alltså egentligen MDTS-pris, det är de här Fia med knuff-priserna. Och sen har vi till exempel tidningarnas priser, vi har Reset, vi har Superplay, och sen har vi ja, andra tidningar också som ger individuella priser. Och frågan är, blir det kanske lite för mycket? Tar man någonting av det här seriöst? De priserna som blev intressanta, det var ju de som hade lokal anknytning, de som var svenska priserna, de som var både underground-spelen eller, ja, och de svenska spelen. Där fanns det ära. Där fanns det ära, och framförallt såg man att det betydde någonting. Jag såg Lars Gustafsson som jobbar på DICE när han tog emot priset. Han var rörd till tårar. Man såg att han ville
han ville släppa tårna och grina alltså. Det betyder så mycket för honom. Där har vi ett pris som betyder någonting. Och kanske också just det här priset som SDSC hade med ett pris för bäst independent spel. Mm. Att dela ut priser till alla de här spelen som har utvecklats i USA och Japan är ju väldigt opersonligt egentligen, när det är folk som tar emot priserna som själva inte har varit med och gjort dem. Så, och det är ju ganska förståeligt att det blir så. Och det märks ju också när det blir så att årets bästa butik liksom är det priset som får högsta applåder på en sån här utdelning, just därför att det är ett pris som verkligen har sina rötter här i Sverige, där det här priset också delas ut. Och det handlar nog mycket om just att spelbranschen är så pass anonym som den är fortfarande. Sedan vi senast hälsade på killarna i vårt lilla experiment Speljournalismhuset så har det gått några veckor. Ja, vad som har hänt, det har vi snappat upp och vi har satt ihop det hela för er att titta på. Mycket nöje. Soul and smile. Jävla en dator. Kan ju kolla performance. Oh, i helvete, den där jävla gången, alltså. Han är så jävla större. Fan. Previously on 24. Alltså, den nyhetskrönikan. Previously on 24. Vad fan! Hello grabbar. Dags för en liten challenge. Första, hittills. Jag ser att du redan sett datorn där borta, men vi klippte nätet. Kommer snart fatta varför. Annars killar, samling i soffan nu. Kom igen. Jag har med mig GameCube. Jag har med mig Super Smash Bros. Melee. SSBM. Jag tänkte att vi skulle köra en liten turnering här. Först till 25 vinster vinner. Och vinnaren har fri tillgång till våran husdator här. Kan chatta på MSN med er familj och sådär. Får man köra med Ganondorf? Ja, du får alltså ta vilken karaktär du vill. Det är inte det jag frågar. Nej, eller hur? Nej, alltså seriöst. Det är typ upp till challenge 20 eller typ challenge 25. Till 23. Till 23 kanske. Mm. Jävla massa single player challenges i alla fall. Hur många gånger måste man spöra en handen för att få Ganondorf? I single player gameplay modet. Då måste jag fixa det själv. Det kanske går fort om Killing Machine gör det fet krävt. Och jag känner på mig hur jävla Victor kommer köra Link eller något. Ja, alltså så obalanserat. Så obalanserat, så skitdåligt. Link är så jävla bra. Spela han med Link. Ja, Link, han är ju bäst i spel. Varför ska du vara Link? Varför ska du vara Link för? Men vad hade gått hänt då? Vad hade hänt då? Vi hade suttit där, ingen tv, ingen stålar. Precis, hela, hur fan ni spelar in alltså, när jag försöker. Jag är Ganondorf. Du kan inte vara Ganondorf. Mm. Nej, jag spelar mot syran, jag är Ganondorf. Ja, men tänk på vad Ganondorf då? Ja, men alltså varför skulle du vara Ganondorf? Jag kan hela hans släktträd. Så Ganondorf, Düsseldorf, hans brorsa som heter Theodorf, Arne Heger. Du kan inte alls. Du missar ja. Siemens Nyxon. Ja, men hörni, grabbar. Grabbar! Ja. Victor är Ganondorf, okej? Mm. Måste man vara med överhuvudtaget? Ja, men det är klart ni måste. Jo, men alltså, för att han ska vara Link. Seriöst. Kom. Peter. Av alla jävla spel i hela jävla världen så väljer du Smash Bros. Ja, men alltså, tittarna kommer att älska det. Och det är faktiskt rätt bra. Hörru. Alltså, enbart en idiot kan älska det jävla spelet. Men alltså, jag älskar det här spelet. Jag ska ha 15 000. Men jag har redan fixat pengarna till, de är inne på ditt konto. 15 000. Hur man avslutar ett så intressant program som det här förhoppningsvis har varit vet jag inte riktigt. Och det är lite fel läge just nu att ta reda på det. För att trots att halva mars har gått så är det fortfarande ingen särskilt bra idé att stå utomhus och spela in såna här saker. Och en ännu sämre idé är att stå utomhus och tänka upp saker som man ska säga framför kameran. Så jag går hem och får någonting varmt i mig så att säga. Hej då!
minut.